ligger jag i sängen. Det var ett stund sedan när jag ut min första video. Och ja, det var ju bra med mig som ni sa i sommarkläder. Som i förra videon. Jag ska visa lite här. Här var det så att här har vi fläcken där uppe. Kan ni se den? Kan ni se den? Då har vi en toalettdörren. Om jag inte så har jag satt upp lappar. Här är toaletten som ni ser. Garderoben. Och här i vårt sovrum så har jag satt upp. Så på den första sidan då, sånt här, att det är vårt sovrum, sånt här har vi en fin utsikt här ute, det är därför jag blir ljus, fint ljus nu, som ni ser. Det är då den här utsikten vi har, det är inte så fint nu. Om ni undrar varför det är sönder där. De här är så här när jag är. Här så. Ja, de så här. De håller på att bygga nytt tak och sånt här. Ja, och i förra som var innan då. Där som ni ser en bebis, ni fick inte se den länge. Så jag ska visa er hur den ser ut lite mer. Ska bara ta den här. Ser ni så gullig hon är? Hon heter Nicole och jag. Och som ni vet i min förra video skrev jag där. Videon heter, det där är då mitt namn Nicolina och hon här heter då Nicole och det är jättelikt namn om ni vill se henne mer så. Det är en magnet här inne, därför den sitter ihop. Den är ny så ja, och ni som följer mig som går i min skola, vad som jag ska säga till dem som kollar med på mig nu, som går i min skola. Ni vet ju vem jag är och ni har ju sett mig såklart flera gånger och ska börja om du ser mig nu. Jag vet att du heter Oskar Bär. Det är min kompis, ni alla som kollar i skolan som endast en dagis vi har lekit och sånt. Men jag tänker säga hej då nu. Hej då. Okay, door.